Alla barn är lika mycket värda och har samma rättigheter. Ingen får diskrimineras. Det är ju självklart en bra artikel, men jag känner inte att jag har fått den behandlingen som kanske utlovas, om man säger så. Jag har ju blivit diskriminerad på grund av mitt kön för att det inte matchar könet som jag var född som. Både i skolan och av vänner och bara folk på gatan så har jag fått kommentarer angående mitt kön som inte riktigt stämmer med artikeln, då de säger att man inte ska diskrimineras beroende på kön. Men jag har definitivt upplevt diskriminering för att jag är trans. I våra liv, den där berättelsen är inte sann, att varje barn har samma rättigheter. Man ska inte diskrimineras på grund av ras, religion eller så vidare. För jag vet att om jag blir förföljd på gatan eller någonting, då av de tre sakerna som kommer upp i min huvud är okej, lyssna, är han islamofob, är han rasist eller vad förstår du? Alltså det är så här, jag har så mycket att tänka på än vad andra barn har att tänka på. Jag måste alltid kolla mig bak, alltså genom axeln, när jag sitter på tåg, på buss, på väg hem från skolan, till skolan. Alltså förstår du, det är inte så. Det här är inte de rättigheterna som sägs. Nu har jag fått upp lite gäster här. Välkomna Linus Velander, utvecklingsledare på Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. Karin Blomgren, samordnare för barn och unga på Socialstyrelsen. Och Maria Melin, utredare på Myndigheten för delaktighet. Välkomna allihopa. Tack, tack. Karin Blomgren, Socialstyrelsen är ju Sveriges kunskapsmyndighet för vård och omsorg och arbetar med att stödja och utveckla hälso- och sjukvården och socialtjänsten. Och vi har sett på den här filmen nu där två ungdomar berättar om sina upplevelser av diskriminering eller att inte blivit lika behandlade. I hälso- och sjukvården och i socialtjänsten så kommer ni kommer i kontakt, eller de som jobbar i hälso- och sjukvården och i socialtjänsten kommer i kontakt med barn, unga och familjer i en utsatt eller sårbar situation. Vad ser Socialstyrelsen är viktigt för att alla barn ska få sina rättigheter tillgodosedda? Ja, inom Socialstyrelsen så arbetar vi för en god vård och omsorg på lika villkor för hela befolkningen. Det gäller både barn och vuxna. Så jag vill gärna lyfta alla barns rätt till bästa möjliga hälsa. Jag vill lyfta det specifikt. För även om vi överlag i Sverige har en god levnadsstandard och ett välutvecklat socialt skyddsnät, så ser vi hur barn kommer i kläm och hur vissa barn eller grupper av barn hamnar på efterkälken. Och vi vet också att just ojämlika levnadsvillkor det präglar förutsättningar för hälsa. Och ojämlika levnadsvillkor försämrar de här förutsättningarna. Och då vill jag också lyfta förebyggande och tidiga insatser specifikt. Jag ser det som centralt. Och det handlar om insatser som kan ta hänsyn till barnets hela livssituation. Som kan stärka barns psykiska och fysiska hälsa. Och det handlar om att skapa, stötta och stärka en god start i livet. Och det måste gälla för alla barn. Och en viktig aspekt då, tänker jag, när det handlar om att leva upp till barnkonventionen, det är då att vi behöver arbeta proaktivt och se till att det blir så bra som möjligt för alla barn från början och inte vänta tills problemen hopar sig. Mm. Så, och där är vård och omsorg en viktig, väldigt viktig aktör. Just det. Och det du säger, jag tänker mycket på att artikel 2, det handlar ju mycket om det här just lika värde, lika rättigheter, men rätten till jämlika villkor. Att det inte ska spela någon roll vilken familj man kommer ifrån eller var i Sverige man bor. Men det du säger också, det visar ju på hur rättigheterna hänger ihop. Mm. Det här artikel 2, icke-diskriminering, du pratar om rätten till hälsa, utveckling, levnadsvillkor. Ja, och att det här gäller alla barn. Och kan vi inte tillgodose det så blir det barn som halkar efter. Och det ger effekter på deras uppväxtvillkor, på
både här och nu och sen på sikt. Och de får försämrade möjligheter då, om vi inte lyckas med det. Mm. Så tänka på hela barnet och proaktiva insatser under hela uppväxten sen också. Ja. Ja, tack så mycket. Maria Melin, du jobbar ju på Myndigheten för delaktighet, som är en kunskapsmyndighet som arbetar med att alla oavsett funktionsförmåga ska vara fullt delaktiga i samhället. Och MFD arbetar med FNs konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning som grund i ert arbete med att driva på, följa upp och sprida kunskap om funktionshinderpolitiken i Sverige. Utifrån den här filmen som vi såg och utifrån ert perspektiv, vad tycker du är viktigt att tänka på för att tillgodose rättigheterna för alla barn i Sverige och på det sättet leva upp till barnkonventionens artikel 2 som också är en av grundprinciperna? Precis. Nej, men jag tänker att jag tar lite avstamp i det som Karin precis sa om det här med ojämlika levnadsvillkor. Och med utgångspunkt i det så betyder ju artikel 2 inte att vi ska behandla alla barn precis likadant. Mm. Utan det handlar ju om att kunna ta hänsyn till de olika levnadsvillkoren, olika behov, olika förutsättningar. Och att alla vi samhällsaktörer, för att vara säkra på att vi inte diskriminerar någon, har med oss det synsättet på barn och att vi synliggör det hela tiden. Mm. Och för oss på MFD, det är som utifrån vårt uppdrag, så betyder ju det att vi hela tiden måste synliggöra att barn dessutom kan ha funktionsnedsättningar. Mm. Och de funktionsnedsättningarna kan ju vara synliga och osynliga för den delen. Och just som du säger, för de här barnen så finns ju konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och det är ju inga nya rättigheter. Utan vi brukar se på den som ett hur, som förklarar hur man praktiskt, när man praktiskt tillämpar barnkonventionen, hur kan vi då också inkludera de här barnen i vårt arbete? Då är den här konventionen en hjälp. Mm. Och arbetar man med de två konventionerna tillsammans och framförallt utifrån den här andra konventionens grundprincip som är att göra rätt från början och det som är lite krångligt kallas för universell utformning. Mm. Nämligen att när vi gör någonting som samhällsaktörer så ska vi från början tänka på att hur kan det här utformas så att det fungerar för så många som möjligt. Då kan vi ju få ett barnrättsarbete som hela tiden systematiskt efterfrågar hur alla våra insatser, åtgärder och beslut påverkar barn med olika förutsättningar och olika behov. Och det är ju på så sätt vi tillsammans kan bygga det här samhället där vi på något sätt kommer åt de här ojämlika levnadsvillkoren och där alla får plats på lika villkor. Mm. Och vi pratar ju ofta om barnkonventionen, men det riktiga namnet eller det fulla namnet är FNs konvention om barnets rättigheter. Jag tänker på det som du belyser här är att se varje barn om de olika förutsättningarna, att det måste vara en grund i allt arbete. Så. Men jag tänker också på det du säger, vi på Barnombudsmannen, vi brukar prata mycket om att just se barnkonventionen som ett redskap och att hjälpa och hämta stöd. Jag hör också att du säger att konventionen om personer med funktionsnedsättning, att den också kan finnas som hjälp och stöd i arbetet. Absolut. Och den ekar ju det som barnkonventionen säger väldigt mycket om att få komma till tals och barnets bästa och så. Så de talar ju samma språk, verkligen. Men adderar ett tillgänglighetsperspektiv kan man säga. Men att se att den här panelen heter just tvärperspektiv på barnets rättigheter och att ta med båda de här konventionerna tillsammans med andra perspektiv. Precis. Mm. Tack så mycket. Linus Velander, Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor, MUCF. Ja, inte det lättaste att hålla reda på namnmässigt. Nej. Men vi säger det många gånger så kommer vi ihåg det. Ni arbetar ju med att ta fram och sprida kunskap om ungas levnadsvillkor och om det civila samhällets förutsättningar. Ni ger också bidrag till föreningsliv, kommuner och till internationellt samarbete, del av er verksamhet. I ert arbete, vad har ni sett är viktigt för att alla barn eller varje barn i Sverige ska få inflytande till exempel i ungdomspolitiken? Mm. Ja, vi har ett svårt namn, men vi har en väldigt viktig fråga, brukar vi säga. Det vi talar om när vi är ofta som ett ungdomsperspektiv. Att man måste ha en ungdomsperspektiv på sin verksamhet. Och ungdom är man i Sverige mellan 13 och 25 år. Och då är det ju ett par år där det både barnkonventionen gäller och man är ung. Och man ska, den svenska ungdomspolitiken gäller. Och då krävs det ju att man har ett arbete för att uppleva upp ungdomsperspektivet. Då måste man dels ha kunskap om unga
Och där tar ju MSC fram mängder av härlig kunskap som man kan ta nytta av. Man kan gå in på ungidag.se, det finns statistik om ungas levnadsvillkor. Vi tar fram rapporter som fokusrapporterna varje år, exempelvis. Mm. Attityd- och värderingsstudien som vi, där vi tittar på skillnaden mellan unga och andra generationer och hur ungas attityder till språkor. Det är till exempel idag kommit fram till att unga tycker att sjukvård är den viktigaste frågan. Vilket är sånt man kanske inte tror i första steget. Nej. Och det man måste göra då är att fråga och prata med unga. Så ungdomsperspektivet bygger egentligen på två grundprinciper. Dels att man pratar, att man tar in kunskap på unga och att man har samtal med unga, träffar unga och pratar om dem. Just det, lyssnar till dem. Och är det något som ni kan se, har du några tips eller några insikter till dem som sitter och arbetar ute i kommuner och regioner? Om vi ska ge det här inflytandet till alla barn, vi har varit inne på olika grupper och barn. Har ni sett någonting där? Finns det vissa grupper som får mer inflytande än andra? Ja, generellt sett vill ju unga gärna ha mer inflytande över sin samhällsutveckling. Men vi ser till vissa grupper som alltid svarar lägre i våra enkäter om deras förmåga att kunna påverka. Och det har vi unga med funktionsvariation, unga nyankomna, HBTQ-personer och UAS, unga från sociala, ekonomiskt utsatta områden, likprivilegade områden. De upplever att de har mindre chans att kunna påverka. Just det. Och då handlar det ju om att myndigheter, självklart alla statliga myndigheter, men också regioner och kommuner har strukturellt arbete för att ha ett ungdomsperspektiv. Man måste få in det i sina styrdokument. Det måste följas upp, och inte bara på en avdelning eller en förvaltning, utan i alla förvaltningar som del har det arbetet. Och det är ju någonting man måste jobba på hårt. Vi har ju ett verktyg som heter LUP, lokal uppföljning för ungdomspolitiken. Och det är ett exempel på det som jag tycker är bra. Då har man en enkät som man genomför kanske var tredje år och frågar unga om deras situation. Men då får man ju siffror, men sen måste man också fråga unga, vad är de här siffrorna? Eller varför svarar ni så här i de här enkätundersökningarna? Just det, och det är någonting... till barnkonventionen så finns det en granskningskommitté, FNs barnrättskommitté, som dels granskar ländernas efterlevnad men också ger rekommendationer. Och de lyfter ju vikten av statistik och undersökningar och frågar barn och ungdomar för att just kunna leva upp till artikel 2 i barnkonventionen. Men de tar ju också upp det här som ni alla tre har nämnt, att rätten till inflytande är oavsett ålder, det är även de små barnen, och oavsett funktionsförmåga, ålder och mognad, eller var man befinner sig i Sverige eller så där. Så att det gäller alla barn. Jag tänker också på det här strukturella arbetet som du lyfter vikten av. Alla ni, era tre myndigheter, är ju del av det som vi kallar för barnet i praktiken, de här kunskapslyften och det arbetet som barnombudsmannen bedriver för att stödja kommuner och regioner, men också myndigheter. Och ni har alla fått i uppdrag under ett respektive tre år att titta på hur det ser ut hos er vad det gäller tillämpningen av barnkonventionen och också stärka den praktiska tillämpningen. Och det här är ju ett jobb som nu pågår både på myndigheter ute i kommuner och regioner, men som också kommer behöva fortsätta. Och där tänker jag att ni har viktiga lärdomar och erfarenheter som ni skulle kunna berätta om. Jag tänkte ställa två frågor till er. Det ena är just, vad har varit viktiga lärdomar i det här arbetet som ni har gjort? Och sen också, på vilket sätt kan kommuner och regioner hämta stöd från era myndigheter vad det gäller tillämpningen av barnkonventionen? Vad säger du, Maria? Ja, alltså vi är ju en ganska liten myndighet, och det här arbetet har vi lärt oss mycket om vad vi inte gör när det kommer till barnkonventionen och hur vi praktiskt ska tillämpa den. Men eftersom vi är en aktör som väldigt mycket vill stödja andra att göra saker, så tänkte jag kanske här bara liksom lyfta blicken lite och se vad vi har sett utåt, kanske mer i förlängningen av vårt barnrättsarbete. Och det är ju att de allra flesta vill arbeta inkluderande, naturligtvis. Men att sen har vi de här barnen med vissa typer av funktionsnedsättningar som ändå liksom inte får möjlighet att delta fullt ut. Och det kan gälla skola eller fritid eller ja, alla möjliga områden. Och jag tänker kanske lite att det delvis till viss utsträckning kan bero på att vi samhällsaktörer tänker att det som de här barnen behöver, det är något som är så väldigt annorlunda att det också blir väldigt, väldigt svårt. Och då kanske vi avstår från att göra det. Och det kan ju även gälla för andra förutsättningar som barn kan ha. Men jag tänker att om vi arbetar med den här principen rätt från början och inkluderande på det sättet som artikel 2 är tänkt att fungera, då blir ju det som vi gör
det blir ju bra för alla. Det blir ju inte bara bra för vissa barn. Jag tänker på skolan till exempel. Att utformar vi våra skollokaler rent fysiskt så att barn med vissa diagnoser och funktionsnedsättningar känner sig trygga, men då kommer ju de allra flesta barnen att må bra i de här lokalerna. Så det ger ju liksom goda studieresultat säkert för många fler. Just det. Så tänker vi inkludering för många grupper och för alla barn, så kommer vi också få vinningar för den breda gruppen. Absolut. Och jag tänker en sån praktisk fråga som bildstöd för barn med svåra kommunikationssvårigheter. Det funkar ju lika bra för nyanlända till exempel som inte har svenska språket. Det. Så det fungerar ju verkligen åt eller alla trygghet håll, som du säger. Ja. Trygghet för några blir också trygghet för många. Ja, precis. Mm. Och för att svara din andra fråga om stöd så vi arbetar just nu på MFD med ett antal stöd inom olika samhällsområden som riktar sig just till kommuner och regioner. Just hur man kan arbeta med tillgänglighet på olika områden på ett väldigt liksom strukturerat och praktiskt sätt. Så det är någonting att hålla utkik efter på vår hemsida. Ja. Men sen samarbetar vi också tillsammans med er och med Länsstyrelsen i vårt eget barnrättsarbete. För vi tänker ju att om vi kan hitta ett arbetssätt där vi gör det här vi säger, så här kan man jobba inkluderande. Då skulle det vara väldigt roligt att kunna gå ut med det lite bredare som ett kunskapsexempel eller ett gott exempel på hur man faktiskt kan arbeta tillsammans. Just det, då får vi alla hålla utkik efter det. Jättevärdefullt. Linus, vad har era erfarenheter? Ni har inte varit med så länge i barnrätt i praktiken, men ni har ju mycket erfarenhet. Ja, det är nytt för oss sen i våras, det här regeringsuppdraget. Men barnkonventionen är självklart en naturlig del i MSCs arbete, som den målgrupp som vi har. Och vi vill ju jobba rättighetsbaserat. Och vi finns ju till för, delvis för att leva upp till ungas rättigheter. Mm. Att de ska efterföljas. Men det som har hänt senaste året, tack vare att vi fått det här uppdraget, är att vi har gjort en liten kartläggning på vilken kunskapsnivå som finns hos våra anställda på våra myndigheter. Hur bra jobbar vi efter barnkonventionen? Och var kan vi stärkas och var kan vi bli bättre? Och det är ju härligt att göra det, tycker jag. Och det är modigt av en myndighet att göra det. Och jag uppmanar fler att göra det. Men det behöver man göra konstant, även i kommuner och regioner. Och prata om de här frågorna och alltid vidareutbilda sig. För det finns alltid lite mer kunskap att göra. Och vi har ju också utlokaliserat. Vi är nu i Växjö. Det gör att vi har väldigt många nyanställda. Det är ytterligare en anledning till att göra sina utbildningssatser. Och vi kommer ju ha fler i både i höst och i vår. Just det, och det är ju väldigt bra som du säger att i många verksamheter så vet vi att folk kommer och går och kunskap är färskvara. Ja. Att det behöver göras kontinuerligt. Vilket stöd kan man hämta från MUCF i de här frågorna? Alltså, ju mer vi blir duktiga på att använda begreppet rättigheter i våra rapporter, i våra förslag till regeringen och när vi är ute och föreläser och sprider metoder. På så vis kan man ju också kopiera det som kommun, region eller annan aktör eller annan myndighet och ta med de här. För mycket, alltså när vi pratar ungdomsperspektiv, då pratar vi ofta om rättighetsbaserat ungdomsperspektiv. För det grundar sig på de mänskliga rättigheterna, på barnkonventionen som är en del av de mänskliga rättigheterna och den ungdomspolitiska målen som finns. Så de här tillsammans formar ju ett rättighetsbaserat ungdomsperspektiv. Så det jag tror att ju mer vi jobbar med de här frågorna och ju mer vi som myndigheter pratar om rättigheter, ju mer kommer ju det också hjälpas åt de som tar vår information. Och sen har ju vi sett en utmaning med 18-årsgränsen, där barnkonventionen då slutar gälla efter 18, att det också drabbar väldigt många unga. Vi kan ju också se att många av de problem som vi jobbar med, det vi ser till exempel med UVAS, unga som varken arbetar och studerar, deras utmaningar, det kan ju att de har hamnat där på grund av deras rättigheter inte blivit uppföljda tidigare i år. Eller unga som pratar om att de inte har någon aktiv fritidsförutsättningar kan bero på att deras förutsättningar att kunna skapa en äkta härlig fritid inte har levts upp till under de år tills de blev 18 eller blev 20 eller 22. Så det är viktigt att tänka på när man jobbar med frågorna med äldre unga, så kanske orsaken till hur man löser problemet också ligger i att göra insatser tidigt för barn. Som kan vara, och det kan vara hur tidigt som helst egentligen. Så när det gäller tvärperspektiv, dels har vi det horisontella att olika perspektiv behöver ses integrerat, men också som både Karin och Linus som ni lyfter det här, att vi behöver också kolla horisontellt över barnets liv. Det som sker i en tidig barndom kommer påverka ungdomen, men också den unga vuxna sen. Ett 0-25 års perspektiv där man då kommer till både ungdomspolitiken och barnrätten tillsammans, det tycker jag är det moderna sättet att se på hur man ska jobba med de här åtgärderna. Mm. Vad säger du, Karin? Utifrån Socialstyrelsen? Ja, för Socialstyrelsens del så har det, precis som du sa, så har det här handlat om att vi ska genomföra ett systematiskt förändringsarbete
för att stärka just den praktiska tillämpningen i vår verksamhet. Och vi startade då för snart 3 år sedan med att göra en behovsinventering. Och vi hittade 3 prioriterade områden som vi har landat i. Och det har varit utgångspunkt för vårt arbete. Och de här 3 har varit just det som du var inne på, Linus. Att stärka och synliggöra barnrättsperspektivet i våra interna styrdokument och arbetsprocesser. Det andra har handlat om att tillgodose behov av utbildning och kompetensutveckling för medarbetare. Och där kan vi konstatera att det rör i princip alla medarbetare. Eftersom det arbete vi bedriver, det berör barn i någon form. Antingen direkt eller indirekt. Och det tredje prioriteringen är att vi ska utveckla och... vi ska ta fram verktyg och arbetssätt inom myndigheten som ska vara ett konkret stöd för våra medarbetare när de ska tillämpa ett barnrättsperspektiv i sitt egna arbete. Vi har bland annat ett stödmaterial för att genomföra barnkonsekvensanalyser i arbetet som rör föreskrifter och allmänna råd. Vi har också ett stödmaterial som ska utgöra ett stöd för medarbetarna vid de tillfällen då vi har barns medverkan som en del i vårt arbete. Som svarar på etiska och praktiska svårigheter med det. Så det vill vi bli bättre på, att ha just barns medverkan med som en del i vårt arbete. Och tanken är ju att om vi har ett genomgående barnrättsperspektiv och att det synliggörs i våra material så ska det här också kunna utgöra ett stöd för de verksamheter som vi riktar oss till inom vård och omsorg för att de ska kunna tillämpa ett barnrättsperspektiv i hög utsträckning och ytterst komma barn och unga till del såklart. Så det är det som jag tänker att jag beskriver som stöd och att genom att vi kan visa learning by doing kan man säga, att vi visar hur vi gör och förhoppningsvis ska det här synas och generera någon effekt där ute. Ni har ju arbetat aktivt med det här i 2,5 år ungefär. Vad tänker du att ert arbete, om du ska skicka ut lite sådär medskick utifrån era lärdomar här till de som sitter och kanske ska påbörja ett sånt här internt utvecklingsarbete? En lärdom är väl att det är ju så att ett barnrättsperspektiv har ju myndigheten arbetat med sedan länge och vi tycker att vi gör det. Men lärdomen är väl också att vi kan alltid bli bättre och vi är aldrig klara. Så det är väl en lärdom att det här behöver ju finnas som en aktiv levande del i vårt arbete och fortsätta kontinuerligt. Och vi kommer fortsätta stöta på etiska svåra dilemman. Och då behöver vi ha en beredskap för att ta oss an dem. Och det är det jag tänker att vi har fått möjlighet att stärka nu genom den här satsningen. Att öka vår beredskap. Jag tänkte innan vi avslutar, innan ni ska få gå in på lite mer på min skick sådär, så tvärperspektiv, tvärsektoriella perspektiv på barnrätt är ju namnet på den här panelen. Och vi vet att det är många olika perspektiv och vi har idag pratat om ungdomsperspektivet och inkludering och tillgänglighet och det finns ju till det flera andra, det finns jämställdhet, till exempel Agenda 2030 som många jobbar med nu. Vad tänker ni? Hur ska man göra för att det här inte ska bli överväldigande när man ska sitta med alla perspektiv? Har ni några tips på hur kan man, vi pratade om nycklar på förmiddagen, vad kan vara nycklar för att se det här som en möjlighet istället för en utmaning? Alltså, jag tror den största nyckeln man kan använda sig om man vill lyckas det är att ha en bra barnsyn eller en bra ungdomssyn. Har man tron på att alla unga har rättigheter baserat på det och att de är möjliggörare i sitt eget samhälle, att man tror på dem som en positiv kraft. Tror man på det och vill och är öppen och har någon sorts liksom, ett icke-diskriminerande och ett normkritiskt tänkande när man möter unga och förstår hur det är att skapa sig kunskap, då är det bra. Men en barnsyn och en ungdomssyn i struktur, det är, tror jag, en bra start. Men jag tänker att det här handlar ju om generella och
individuella rättigheter som vi pratar om och perspektiv som ska genomsyra just. Och då tänker jag att det är viktigt att se att det finns ingen motsättning i att ha flera perspektiv levande, utan det bör finnas där naturligt. Och utifrån det här individuella perspektivet då, så kan det ju betyda att vi behöver tänka in vissa perspektiv i högre utsträckning än annars. Och då måste vi ha den beredskapen. Mm. Så, kanske inte göra det så svårt. Jag håller verkligen med om att jag tror att tänker vi för mycket så blir det för svårt. Och då gör vi det inte, och då får vi den här perspektivträngseln där det ena blir viktigare än det, för att det är det vi pratar om just nu. Men jag tror verkligen att jag är lite inne på vad jag tänkte skicka för medskick, men det här att försöka ge akt på det man inte ser heller. Mm. I mitt arbete, de här barnen, kan det finnas något som jag som vit medelålders kvinna inte ser? Kan det finnas förutsättningar och behov som jag faktiskt inte lägger märke till? Just där, vi brukar prata lite om normkritik ibland, att försöka kritiskt granska sin verksamhet utifrån, tycker jag att jag har fått med allt, men har jag verkligen det? Mm. Det behöver egentligen inte vara svårare än så. Och ger man unga en förutsättning eller struktur för att de ska komma till tals, ser man ju i den här filmen vi såg innan, så har ju de svar på sin egna situation. Mm, de är mycket väl medvetna om sina utmaningar, problem och sina förutsättningar. Så frågar de, så kommer de att berätta, och de kommer att berätta också hur ni ska göra för att hjälpa dem. Sen ska ni använda sin expertis för att göra det på bästa möjliga sätt och effektiva sätt. Men prata med barn och kom ihåg att också återkoppla till barn om ni sedan väljer att göra en åtgärd av dem. Sakerna ni får lära er när ni pratar om. För det är en upplevelse och fascinerande att få göra det. Just det. Jag tänkte vi ska komma in på medskick. Och jag tänker jag börjar med dig, Maria, eftersom du var inne på det. Är det något förutom det som du nyss sa som du vill skicka med nu? Nu blir barnkonventionen snart lag. Vad ska man tänka på? Nej, men jag tänker verkligen att det är ingen som vill diskriminera. Det är ingen som vill utestänga. Men om vi inte hela tiden ger akt på oss själva, alla vi samhällsaktörer, vi statliga myndigheter, regioner, kommuner, nere huvudmän, ända ner liksom professionen, ger akt på oss själva. Ser jag nu på de här barnen som en homogen grupp eller inte? Mm. Eller ser jag dem som någonting annat? Om vi inte gör det i praktiken hela tiden, så kommer de här utestängningseffekterna på något sätt ändå att ske. Och det är ju lite det vi har varit inne på hela tiden och som vi ser i vår uppföljning, att det är de här försämrade levnadsvillkoren som följer med hela livet. Där vi ser att barn med funktionsnedsättning har sämre skolresultat, hoppar av i högre utsträckning och sen har svårare att få ett jobb, och man hamnar i en ekonomisk situation resten av livet som är ofördelaktig. Jag tänker verkligen att medskicket är att kan vi i alla våra verksamheter se den mångfalden som finns hos barn och verkligen se deras olika bakgrunder, förutsättningar, behov, önskningar, allt vad det handlar om. Och om vi använder de här två konventionerna tillsammans, för mycket av huvudet för barn med funktionsnedsättning i den här funktionsrättskonventionen är bra för alla. Om vi gör det, då tror jag verkligen, och all den kunskap som konventionerna bygger på, med allmänna kommentarer, och det finns ju en hel fora av tolkningshjälp och material, då tror jag verkligen att vi kan nå hela vägen i vårt barnrättsarbete. Se barn i dess, inte som en homogen grupp, utan en mångfald. Linus, vad säger du? Vad vill du ha för några medskick? Alltså, jag vill först komma ihåg det. 0-25 års perspektivet tycker jag är jätteviktigt. Att vi vågar se unga på hela tiden. Och det är ju så, även om barnkonventionen räcker till 18, så skadar det inte. Om man kommer på en jättebra insats för att det fyller upp med rättighet och den är jättebra, så kan man ju fortsätta göra det. Det är ju inte olagligt att fortsätta ge människor stöd och hjälp om de är bra för dem. För de är ju vi ser ju att en ung människas liv ändras inte så mycket i praktiken från de är en 18 och en dag än innan. Deras förutsättningar är samma. 0-25. Och sista kort är att ha strukturer i era organisationer för hur man pratar med barn och återkopplar till barn. Så ni har ett bra rättighetsbaserat ungdomsperspektiv. Jättebra. Vad säger du, Karin? Ja, jag skulle vilja rikta mig till er ute i kommuner och i regioner. För jag tänker att ni har en avgörande betydelse just för barnkonventionens efterlevnad. Och det kan handla om allt ifrån att göra barn delaktiga i det som berör dem. Men också att vara en betydelsefull vuxen som kan se och upptäcka missförhållanden. Man kan ingripa till stöd och skydd för barn. Och man kan se till att barn får just de insatser som de behöver. Och där är ju alla de som jobbar och möter barn ute. Det
där barn befinner sig. Otroligt viktiga, tänker jag. Stort tack till er, Linus, Karin och Maria.